Välkommen till den här gudstjänsten. Var jättegärna med där hemma och delta på det sätt som du kan. Vi sjunger tillsammans. Jag heter Victoria Örvall och är en av ungdomspastorerna här i församlingen. När jag gick sista året på gymnasiet så bestämde sig min klass för att trycka upp ett gäng tröjor som visade vilka vi var. Och på baksidan så fanns det plats att skriva någonting som beskrev var och en. Jag funderade lite på vad jag skulle skriva på min rygg, men sen kom en tjej fram till mig och bara: Vickan, du borde skriva blogg.se på din rygg. Och du som inte levde på den här tiden funderar ju, varför skrev ni det? Jo, men när jag gick på gymnasiet så var det här liksom det största stället som man delade med sig av sin vardag på. Alla hade en blogg, alla läste allas vloggar och jag var en av dem som skrev mest frekvent, och jag skrev ganska ärligt om hur livet var och jag skrev också väldigt mycket om min tro. Det här var någonting som jag visste vilka som läste bloggen eftersom att man kunde kolla upp det. Och jag visste att det var ett gäng av mina vänner som läste. Och så visste jag att det var ett gäng som inte kände mig som läste det här. Och ibland när man var på olika ställen och ibland på fester och ibland i skolan, så när man var ensam så kom folk fram till mig, så frågade de lite om saker som jag hade skrivit om tidigare. Vilket var jättespännande.
Jag skrev mycket om livet och jag skrev om tron. Men när jag satt där framför tangenterna så funderade jag jättemycket på hur kan jag förklara tron för en människa som inte vet vem Gud är. Som aldrig har klivit in i en kyrka och som inte har någon aning om något som står i Bibeln. Hur ska man förklara det? Hur förklarar man liksom att jag känner att jag tillhör någon som är större än mig själv? Hur förklarar du att du är med i en församling och att det dessutom finns sådana här församlingar, gemenskaper och kyrkor i varenda stad och i förmodligen varenda land som jag åker till, som jag känner att jag ville flytta dit? Så hade jag direkt ett gäng människor som jag hade kunnat koppla med bara för att vi delar samma tro. Och hur förklarar man också att när allting är kaos, när livet är upp och ner och man känner så här, vad är det som händer? Så känner jag ändå en trygghet därför att jag har Gud. Och här kommer, hur förklarar jag det här utan att framstå som typ knäpp, världsfrånvänd och lite som ett weirdo? Jag har känt att man försöker sätta ord på någonting och sen så tänker man, nu har jag löst det. Och så bara, tada! Och så vill man visa det för människor. Och så inser man att de fattar ingenting. Det är ungefär lika frustrerande som när man har hittat jordens bästa tv-serie. Har pratat om den i flera veckor och sen kommer stunden när du ska visa din kompis den här fantastiska tv-serien. Och så kollar de på ett avsnitt med dig och så tittar de liksom lite så här... Ja, åh, vad kul det här var. Man liksom kände att den tittar tillbaka på dig och undrar så här, varför tittade vi ens på den här? Vad är det du ser i den här serien? Jag gillade inte karaktärerna, jag gillar inte storyn, jag gillar typ ingenting faktiskt. Hur trodde du att jag skulle gilla det här? Eller känslan när jag som 15-åring hittade en kille i skolan som jag tar hem. Jag försökte inte visa upp honom för familjen utan jag försökte ju gömma mig så att vi skulle slippa prata med familjen. Men där någonstans så kände jag så här. Här har jag en kille som är typ hur kul som helst. Alltså så charmig som man dog. Jag såg bara bra saker och han tyckte att jag var bäst i hela världen. Och så kände jag så här, men det här är ju bra. Så kommer familjen och bara, Vickan, vad gör du? Eller hur har du tänkt? Och man vill liksom stå så här, man vill ställa honom som skydd framför och säga så här, han är jättebra, det blir kul här. Han är snäll och han är rolig också. Men familjen var ju bara så här, de ville liksom inte ens börja lära känna honom. Så här känner jag om min tro och när jag ska berätta om Jesus typ hela tiden. Man, istället för killen kan man ju sätta Jesus framför sig och bara så här, om du bara träffar Jesus så tror jag att det blir bra. Men det är ju inte jätteofta som någon vill lyssna. Och jag när jag är på nya event brukar välja att presentera mig som att jag jobbar i kyrkan med ungdomar istället för att säga pastor. Därför att man kan prata lite längre om vad man gör då än om man blockar med det läskiga ordet pastor. Om vi hade levt i en annan del av världen, nästan vilken som helst, så hade alla förstått min tro bättre än vad svenskarna gör. Här får man återkommande förklara att vi lever i Sverige och här är inte så många som tror. Men i resten av världen, alltså närmare 85% av världens befolkning, tillhör någon slags religion. Det är alltså bara 15% som kallar sig ateister eller som inte kopplar sig upp med någon tro. Kristendomen är alltså den största religionen i världen med sina 31%, alltså 2,4 miljarder människor följer Jesus. Och sen har du tätt följt av islam, de har 24%, alltså 1,9 miljarder av befolkningen. Men det här hjälps inte, alltså du skulle ju kunna liksom stå där och visa siffror, men det är ingen som bryr sig ändå. Och då känner jag så här, varför har ingen löst det? Alltså varför kan det inte vara så att alla människor bara kan få förstå vem Jesus är? Därför att jag tycker att han är fantastisk. Jag tror att en del av er håller med mig och skulle du besöka en kyrka skulle du träffa väldigt många som tycker så. Men varför kan inte alla bara få se och sen välja efter det? Varför kunde inte mina klasskompisar få förstå vem Jesus är? Ibland så går jag runt på promenader här i Sollentuna och så tittar jag och så möter jag en massa folk som ser så här, ja, de bara lever life. Och så tittar jag på dem och så känner jag så här,
Tänk om du fattade hur älskad du är. Tänk om du fattade vem Gud var. Tänk om du förstod vilken plan Gud har för ditt liv. Det hade ju varit jättekult. Och då så fylls jag alltid av en längtan av att springa efter och bara hej! Men man kan inte göra så, för det hade blivit ännu mer konstigt, tror jag. Men sen har jag funderat över det här. Varför finns det folk som har följt Jesus? Som har varit med mig i kyrkan? Som har visat mig vem han är och sprungit bredvid mig på alla konferenser och läger jag har varit på? Som sen har valt att lämna sin tro? Och här, visst hade det varit fantastiskt om jag hade haft ett svar. Ja, det är därför att jag har inte det. Och jag kommer inte kunna svara fullt ut på det heller. Men vi ska läsa ett litet ställe idag som handlar lite om, ja, men hur kan tron bevaras och anledningar till att den inte gör det. Och här tänker jag att man kan få lite tips på vägen i alla fall i hur man kan välja och tänka om man vill bevara sin tro hela livet. Vi ska läsa om Matteus 13, och det här är ett ställe om en massa säd som ska sås på en åker. Man alltså tar ett gäng frön och bara kastar ut på en åker som har liksom samma förutsättningar att växa upp bra. En del hamnar på vägen som är så stenig så att när de försöker slå rot så får de inget fäste, och därför så växer de inte upp. En del faller inte ner alls och blir brända av solen. En del kvävs av törne, alltså som liksom växer upp bredvid och liksom bara sänker det som hade varit en växt. Och så faller några frön i god jord och växer upp så att man får 30, 60 och 100 falt igen. Till min stora glädje, vi håller på och berättar en massa stories som Jesus har berättat nu under sommargudstjänsterna. Och jag har valt ett ställe som Jesus förklarar själv några verser senare i Bibeln. Så vi ska kolla på förklaringen idag. Jag har också valt en översättning som heter Kärnbibeln, som översätter superbra med lite extra info om vad grundorden betyder. Så vill du lära dig lite mer om vad alla olika ställen handlar om, så är Kärnbibeln en jättebra översättning för dig. Men i Matteus kapitel 13, vers 19, så står det så här. När någon hör budskapet om riket men inte förstår det, kommer den onde och rycker bort det som har blivit sått i hans hjärta. Detta är sådden längs med vägen. Först och främst, vi lever i en verklighet som, och där Bibeln säger att Gud existerar och att djävulen existerar. Djävulen har ju ända sedan sin entré i Bibeln på typ första sidan, när han agerar som orm i Edens lustgård, försökt göra allt han kan för att sätta krokben för Guds skapelse. Gud, han vill ge liv och liv i överflöd. Och djävulen, han vill stjäla, slakta och förgöra. Så presenteras det i Bibeln. Och då finns det ju någonting i att liksom inte låta djävulen komma och sno det som Gud planterar. Och hur motverkar man det? Ja, ett bra sätt är att påminna sig själv om vad är det Gud har planterat. Vad är det han har sagt till dig? Vad har du fått för bönesvar? Skriv ner de grejerna så att du liksom har dem någonstans och kan kolla tillbaka. Men just det här vet jag att Gud har sagt. Och det andra är att berätta för vänner och människor runt omkring dig om vad Gud har gjort i ditt liv. Eller vad han kanske har gjort i någon annan människas liv. Så kan de tillsammans med dig hjälpa dig att minnas. Det fanns också en liten rad om vägen som förklaras så här i Kärnbibeln. Det grekiska ordet för väg kan också betyda invanda tankebanor, tankemönster, det vill säga förutfattade meningar och missuppfattningar av Guds ord. Detta blir till en hård yta som hindrar säden från att tränga ner i myllan. Alltså kan folks missuppfattningar om vad som menas i Bibeln förstöra människors tro. Den kan förstöra din och min tro, den kan förstöra möjligheten för andra att ens vilja höra om Gud, därför att de har fått missuppfattningarna istället för det som Gud faktiskt menar.
Förstår du hur otroligt viktigt det är att vi gör upp med de här missuppfattningarna? Att när du läser någonting i Bibeln som känns fel eller låter konstigt, faktiskt går vidare, gräver lite det och ser, varför står det så här? Vad betyder det för dem som fick höra det på riktigt? Vad säger andra bibelöversättningar? Vad säger de som har läst teologi om det här stället? Gå och fråga, därför att det är mycket, mycket bättre att du löser problemet än att du sitter och liksom bygger någon egen idé om vad Gud kan ha menat. Och sen är det så att om du lyssnar på någon som kanske har en predikan eller som sitter och pratar om tron och så bara, vänta, det där lät inte snett. Våga fråga. Undra, men oj, vad har du fått det där ifrån? Eller hur tänker du nu? Därför att om vi inte gör det så kommer det bli en massa liksom fel. Och det tror jag att vi kommer ha lite nu och då ändå. Men vi kan väl försöka lösa det så gott vi kan, de grejerna som vi ser framför oss. Det finns hur många pålästa kristna som helst. Det finns hur många bra böcker som helst. Och det finns en massa bra YouTube-kanaler som hjälper oss att lösa saker. Ibland är det lite klurigt att veta vilka som stämmer och inte. Då får man fråga en vän eller kanske skriva och fråga någon pastor eller något. Men har du en fråga som inte löser sig och så går du och frågar en person som du vill ha svar från och så kan inte den svara, hitta en ny. Alltså det finns ju, man kan ju fråga hur många människor som helst. Jag tänker att det är jättebra att ställa frågor. Jag tror att vi ska klura på saker. Jag tror att vi får vrida och vända och fundera. För Gud har ju skapat oss med en hjärna. Han har ju liksom gjort oss intelligenta. Och jag tror att det är meningen att vi ska växa och utvecklas och lära oss saker hela livet med Bibeln som utgångspunkt. Vi läser vidare i vers 20-21. Det som såddes på stenig mark med bara ett tungt jordlager är den som hör ordet och på en gång tar emot det med glädje. Trots det har det inte fått slå rot inom honom och han håller bara ut en tid. Så fort han möter lidande eller förföljelse för ordets skull så kommer han genast på fall. Alltså, din tro kommer inte bli speciellt långvarig om du inte gör någonting av den. Om du försöker basera den på ett event eller en kväll och sen hoppas att det här ska bära mig hela livet, då kommer det inte gå så bra för dig. Det är ungefär att tänka att man ska komma i form eller få magrutor efter ett besök på gymmet. Det är liksom så här, lycka till! Och så funkar det även i tron. Det du behöver göra för att bygga en tro, det är ju att tänka att du har startat en relation med Jesus. Och det kan ju tänka, okej, men hur har man relationer? Ja, men hur har du en relation med en vän? Jo, man måste prata med varandra, man måste lyssna, man måste berätta om livet så som det är på riktigt och inte så som du hoppas att det är. Du behöver en gemenskap av människor som tror. Du behöver vara en del av en församling. Och du behöver läsa Bibeln. Därför att du behöver ju se, vad är det Gud har sagt egentligen? Och hur vill han att jag ska leva? Vi läser vidare i vers 22. Och där står det så här. Det som såddes bland törnerna är den som hör ordet. Men världsliga bekymmer och bedräglig rikedom, tänker sig vad det kan finnas, kväver ordet. Så att det blir utan frukt. Vi har ju livet. Och i livet så har vi massa roliga och härliga grejer som händer oss. Och sen har vi massa val som gör det lite svårt för oss att känna att allting är härligt hela tiden. Vi blir oroliga och vi blir stressade. Om du springer till Gud med allt det här så kommer du få hjälp av honom och han kommer hjälpa dig och bära dig och liksom vägvisa dig vart du ska. Men om du istället tar allting och så springer du bort från Gud, då kommer du till slut stå där och undra, varför har jag med Gud överhuvudtaget? Han hjälper mig ju ändå inte. Det blir lite som att du har fått ett ankare som du ska slänga ner i och som tar tag liksom i någon grund så att din båt sitter fast. Både så att du inte driftar iväg eller att båten sitter fast när det liksom är höga vågor runt omkring dig. Om det har fått fäste i en grund så är ju det fantastiskt och det här blir ett ankare som hjälper dig. Men om du inte sätter ner det någonstans utan då blir det som en tung liksom så här fotboja som bara åker efter dig. Och det här tänker jag, får du välja själv vilket du väljer. Men jag tror att vi måste ta alla våra grejer och springa till Gud.
För annars så finns det nästan, nu höll jag på att säga, nästan ingen mening att följa Gud. Men vi kan väl fundera lite på hur du tänker om det där. Det lättaste sättet att ta bort oro, det är att prata om det. Och här, snälla prata med en människa som inte bara håsar upp allting. Hitta en människa som är lite lugn och säger så här, du, det kommer bli bra. Som lyssnar på dig och som ger dig idéer eller visdom och saker som du kan få liksom, ta med dig in i det du är orolig för. Och jag har läst din bok av Brené Brown där hon säger så här att det är jättelätt att vara orolig. Det är jättelätt att bli stressad och vi alla blir det allt för ofta. Men ett sätt som hjälper dig att liksom ändra synvinkel när du står och känner dig jättestressad, det är att försöka fokusera på vad är det du är tacksam för. Därför att om du är orolig för någonting så gillar du förmodligen någonting eller några människor väldigt mycket så att du kan vara orolig för dem. Och då kan du vända på det och säga så här, men tack för att jag får ha de här människorna i mitt liv. Tack för alla stunder vi har fått dela. Tack för att du har gett mig det här. Och tack Gud för att du fortsätter att vara med mig i det som jag ändå inte ser svaret på. Den här liknelsen som Jesus berättar om slutar med en rad som är så här i vers 23. Men det som såddes i den goda jorden är den som hör ordet och förstår och som bär frukt 100-falt och 60-falt och 30-falt. I den här versen så har vi hittat min absoluta största anledning till att hålla ut. Att faktiskt fortsätta tro, att vilja hålla i. Att fortsätta att välja Gud fast det blir tungt. Att fortsätta välja honom när jag inte förstår. För att trots att det är klurigt, det är sorgligt att alla inte förstår tron. Därför att det här är det bästa som finns i mitt liv. Det här är det jag lever för. Det här är det som ger mig på alla sätt egentligen, alltså hopp för hela mitt liv. Jag önskar av hela mitt hjärta att det fanns fler människor som fick ta emot det här. För det här är en gåva som vi får ta emot från Gud. Och det finns tillgängligt för alla människor. Men trots när det är klurigt, trots att man förmodligen, du blir inte den coolaste i gänget. Det är bara så här kasta direkt. Alltså du får välja Gud istället. Och ibland så tycker jag att det är lite klurigt att vi här i Sverige, när man säger att man har en tro eller är med i pingkyrkan, så är det ju väldigt vanligt att det misstolkas och de blir rädd för dig därför att de tror att du är med i en sekt. Även fast alla de här grejerna händer så finns det ingenting som går upp med mot att leva för Gud. Och så finns det ingenting som går emot att få se. Alltså det finns ingen som går upp emot att få se en människa ta emot Jesus och få se hela deras liv förändras. Under mina år i kyrkan så har jag fått sett massa häftiga bönesvar och människor som har fått sina liv förvandlade. Jag har fått se en man som hade haft missbruksproblem med alkohol typ hela sitt liv. Som kliver in och får ta emot Jesus och efter det så bara vändes hans liv upp och ner. Det var inte så att alla problem försvann. Men han fick liksom en trygghet, han fick en gemenskap som han fick tillhöra och han fick hjälp så att han kunde sluta ha problem med alkoholen och få leva ett nytt liv. Och relationer i hans familj började återupprättas och han fick relationer till en del av dem igen. I min hemförsamling, där fanns en gammal gubbe som jag känner som en gubbe som bara åkte runt och tog hand om saker och åkte runt på sin lilla permobil. En sån där som man bara... Han, i alla fall... Tidigare i sitt liv så hade han suttit inne och jag tror att han hade mördat en person också. Men sen så fick han ta emot Jesus och han gjorde ju sin tid, han fick förlåtelse och sen fick han ett nytt liv. Där han liksom var någon annan, där han fick hopp, där han fick kärlek och han fick förstå hur älskad han var. Jag har fått höra om unga människor som har kämpat mot psykisk ohälsa och har upplevt hur Gud har klivit in i situationen och bara funnits där. Jag har träffat en ung man som var på väg att hoppa från ett hustak därför att han tänkte ge upp. Men så mötte han Jesus där. Han kände hur någon la handen på hans axel. Och så vände han sig om för att kolla, men han såg ingen, men han hörde en röst. Du, det finns någonting annat för dig.
Och det är de här människorna. Alltså jag önskar att du hade fått träffa alla. Jag önskar att vi hade haft 1000 möten där vi bara får intervjua människa efter människa om vad Jesus har gjort i deras liv. Därför att du kommer se vad som har hänt. Du kommer höra om deras före och efter. Och du kommer få förstå vem, vad kärlek gör med en människa när man får förstå hur älskad man är av Gud. Jag tror att vi skulle behöva bli lite duktigare på att dela såna här stories. Därför att när en människa får höra om Jesus och ta emot tron så händer någonting. Livet kan vändas upp och ner. Och det gör någonting med mig också att få se en annan människa få komma till tro. The Message, som inte är Bibeln rakt av, men det är ett försök till att förklara vad Bibeln menar. De skriver den där sista raden så här. Men en del föll i god jord och det gav en skörd som man aldrig hade kunnat drömma om. På engelska så har man valt orden beyond our wildest dreams. I det här sammanhanget så pratar ju de om att vi kommer få slänga ut våra frön. Vi får berätta om Jesus där vi går fram. Och vissa människor kommer ta emot det till en början och sen kommer de tappa tron. Vissa människor kommer få kämpa och så vet man inte om det håller hela världen vägen. Men vissa människor kommer få ta emot tron och sen kommer det växa upp någonting nytt. Där deras vänner och familj och släkt får möjlighet till ett nytt liv tillsammans med Jesus. Därför att den här enda människan fick ta mot Jesus på ett ställe. Man kan vända dåliga trender, man kan vända mönster, man kan vända typ mörker så att det blir till ljus. Och det tänker jag är typ det coolaste som vi får se. Gud för mig, han är redan beyond my wildest dreams i sin förmåga att älska mig för den jag är, men också i sin förmåga att förlåta mig för allting som jag gör mot mig själv och mot andra människor. När jag känner mig absolut sämst, då står Gud där och bara, hörru du, jag älskar dig idag också. Kom igen, nu kör vi en gång till. Och det gör han till dig också. Han vill erbjuda dig att få ta emot honom. Du kan få leva ett nytt liv. Du kan få ditt liv förändras. Det är aldrig kört. Och är det så att du sitter här och känner så här, jag skulle nog vilja testa det där med Jesus. Då kan du be, Jesus, jag vill möta dig på riktigt. Här är jag. Är det så att du sitter där hemma och inte har kontakt med någon som är i kyrkan, skicka in ett mail till oss, info@sollentunapingst.se, eller ring någon av oss pastorer och boka en fika, eller kom till gudstjänst. Vi ses här utanför kyrkan varje söndag 11:00 hela sommaren. Så välkommen hit, det finns möjlighet för dig att få ta emot Jesus. Och du som har sprungit med Jesus länge, ta hand om din tro. Behandla Jesus som du behandlar de relationerna som är nära dig. Vi ber tillsammans. Tack Gud för att du älskar var och en så mycket. Jag tackar dig för att du ger oss en chans att få möta dig. Jag ber att du ska hjälpa oss att få bli bättre på att berätta om dig. Och hjälp oss också i att få bevara tron, Herre. Att du får lägga ner stories och våra bönesvar, Herre. Men framför allt så ber jag, utrusta oss så att vi får gå ut. Utrusta oss så att vi inte får tappa taget eller släppa hoppet om de nya människorna som vill möta dig. Jag tackar dig för att du kan hjälpa oss att få gå från mörker till ljus. Och jag ber att den här församlingen ska få se många människor som kommer hit. Tack för att du kallar dem, men också för hur vi behandlar dem och går ut och berättar om dig för dem. Amen.
Jesus, we